Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej mina vänner! I den här videon kommer vi att lyssna på en komplett text som innehåller några av de viktigaste meningarna, orden och de mest använda verben i svenska språket. Den här texten kommer att hjälpa er att lära er hur man bygger meningar på rätt sätt, förbättra er svenska och nå den flytande nivån som ni önskar. Jag önskar er en trevlig och lärorik tittarupplevelse. Hej, jag heter Serina och jag är 35 år gammal. Jag kommer ursprungligen från Ukraina, men jag har bott i Sverige i 5 år nu. När jag först kom hit var allt nytt för mig. Språket, kulturen, vädret och människorna. I början var det inte alltid lätt, men med tiden började jag känna mig mer hemma. Nu trivs jag mycket bra i Sverige och jag känner att detta land har blivit en viktig del av mitt liv. Jag bor tillsammans med min man och våra 2 döttrar i en lugn och trevlig stad. Vi bor i en liten men mysig lägenhet nära centrum. I vårt område finns det parker, skolor, affärer och ett bageri där jag arbetar. Jag tycker om vårt område eftersom det är lugnt, rent och familjevänligt. Våra grannar är vänliga och hjälpsamma och vi hälsar ofta på varandra när vi möts utanför huset. Jag arbetar i ett bageri nära vårt hem. Det tar bara några minuter att gå dit. Jag har morgonpass, vilket betyder att jag börjar arbeta ganska tidigt på morgonen. Ofta vaknar jag runt klockan 6, förbereder frukost till familjen och hjälper mina döttrar att göra sig redo för skolan. Efter det går jag till jobbet. Att arbeta i ett bageri är både roligt och ibland lite stressigt, särskilt på morgonen när många kunder kommer för att köpa färskt bröd, bullar och kaffe. Jag hjälper till att sälja bröd, packa bakverk och ibland dekorerar jag kakor. Doften av nybakat bröd fyller hela bageriet och gör atmosfären mycket trevlig. Jag tycker om mitt arbete eftersom jag får träffa många människor varje dag och prata svenska med kunderna. Min man arbetar som vakt på ett företag. Hans arbete är att se till att allt är säkert och att kontrollera byggnaden på kvällarna och ibland på natten. Han är en mycket ansvarsfull person och tar sitt arbete på stort allvar. Trots att våra arbetstider ibland är olika försöker vi alltid hitta tid för familjen. Vi har 2 döttrar som betyder allt för oss. Den äldsta är 10 år gammal och den yngsta är 6 år. De går båda i skolan och trivs mycket bra där. Skolan i Sverige är annorlunda jämfört med den i vårt hemland, men våra barn har anpassat sig snabbt. Vår yngsta dotter älskar ballett. Hon går på ballettlektioner flera gånger i veckan. Hon tycker om att dansa, röra sig till musik och lära sig nya steg. Ibland visar hon sina dansrörelser hemma i vardagsrummet och vi sitter och tittar på henne. Hon drömmer om en dag att uppträda på en stor scen. Den äldsta dottern lär sig spela piano. Hon tycker mycket om musik och övar nästan varje dag efter skolan. I början var det lite svårt för henne, men nu kan hon spela flera enkla melodier. När hon spelar piano sitter vi ofta tillsammans i vardagsrummet och lyssnar.
Det skapar en mycket varm och mysig stämning i vårt hem. När vi först kom till Sverige kunde vi inte svenska. Det var en stor utmaning i början. Jag började studera svenska på SFI, där jag lärde mig grunderna i språket. Mina barn lärde sig svenska mycket snabbt i skolan eftersom de hör språket varje dag från sina lärare och klasskamrater. Förutom skolan använde vi många andra sätt att förbättra vår svenska. Vi tittade på videor på YouTube där man kan hitta många lektioner och förklaringar. Vi lyssnade också på ljudböcker och enkla poddar på svenska. I början förstod vi inte allt, men vi fortsatte att lyssna och öva varje dag. Vi läste även enkla böcker tillsammans hemma och försökte använda svenska så mycket som möjligt i vardagen. Nu känner jag att min svenska har blivit mycket bättre. Jag kan prata med kunder på jobbet, med grannar och med lärarna i mina barns skola. Jag gör fortfarande små misstag ibland, men det är en naturlig del av att lära sig ett nytt språk. Helgerna är mycket speciella för vår familj. Under veckan är alla upptagna med arbete och skola, men på helgen försöker vi alltid göra något tillsammans. Ofta går vi till parken. Barnen tycker om att leka, springa och cykla där. Ibland tar vi med oss kaffe och något gott att äta och sitter på en bänk medan barnen leker. Efter en promenad i parken går vi vanligtvis till biografen och tittar på en film tillsammans. Barnen älskar animerade filmer och äventyrsfilmer. Det är alltid en rolig upplevelse för hela familjen. Efter filmen går vi vanligtvis till en restaurang och äter pizza eftersom våra döttrar verkligen älskar pizza. De tycker särskilt om pizza med ost och tomatsås. Vi sitter tillsammans, pratar om filmen vi just har sett och skrattar mycket. Dessa stunder är mycket viktiga för oss. De hjälper oss att slappna av och att spendera kvalitetstid tillsammans som familj. När jag tänker tillbaka på de senaste 5 åren känner jag mig stolt över allt vi har klarat av. Att flytta till ett nytt land är aldrig lätt, men med tålamod, arbete och vilja att lära sig kan man bygga ett nytt liv. Jag är tacksam för mitt arbete, för mina barns skolor och för alla människor som har hjälpt oss på vägen. Sverige har gett oss många möjligheter och en trygg plats att leva på. I framtiden hoppas jag fortsätta förbättra min svenska ännu mer, kanske studera något nytt och hjälpa mina barn att följa deras drömmar. Detta är min historia och mitt liv i Sverige och jag ser fram emot många fler år här tillsammans med min familj.